Det här är fortsättningen på spellistan om familjerätt, olika saker. Det här blir då del 11. Och vi hann ju fram till och med nu om den avlidne var gift när det gäller arv. Då är det nämligen så här. Det som en gift person dör, det tillgångar som det lämnar efter sig kallas för kvarlåtenskapen. Det är begreppet. Och det går till en efterlevande maken, va? Om man var gift direkt. Det gäller inte då om det vid dödsfallet pågick ett mål om skilsmässa mellan makarna eller om man avlider under betänketiden. Så att man har ju 6 månaders betänketid och man har barn tillsammans. Och så, för då har man ju i princip beslutat om att man vill skilja sig. Skulle någon gå bort under den tiden, då kommer inte arv att gå till den andra, alltså maken eller makan. För att då har man ju haft som ambition att vara gift. I praktiken kan det vara så att man kanske inte skiljer sig under den här betänketiden eller efter den. Alltså att man fortsätter hålla ihop för att man har fått familjerådgivning eller liknande. Men ambitionen och intentionen var faktiskt att man skulle skilja sig. Så då blir det så att då går arvet till andra bröstarvingar och liknande och inte till den efterlevande maken, makan. Så det är ett undantag. För det kan vara så att jag vill inte att den här personen ska ärva min make eller maka. Det är därför man skiljer sig. Man tycker liksom inte att det funkar mellan varandra längre. Så kvarlåtenskapen går till den efterlevande maken med äganderätt. Om den döde inte har några arvingar i första eller andra arvsklassen. Ni kommer ihåg förra gången vi pratade om olika arvsklasser då. Om det finns sådana arvingar får den efterlevande maken kvarlåtenskap med fri förfoganderätt. Vilket betyder att maken får göra vad hon vill med egendomen under sin livstid. Men kan inte låta den ingå i sitt genom testamentet. Så ifall man har bröstarvingar gemensamma. Då får maken eller makan arvet först. Och så får man göra som man vill med det arvet under sin livstid. Och sen när man dör då, så båda föräldrarna dör. Det är då det går till barna. Lika mycket till båda. Det är då barnas laglott. Det enda undantaget. Det är om det finns, alltså, särkullbarn, det har vi pratat om. De får sin arvsdel direkt. Om maken går bort, alltså pappan, och pappan har barn sedan tidigare relation, då får de barna direkt. Och den andra hälften går till makan då. Så ifall det finns 100 000 att dela på till exempel, då kommer 50 000 gå till makan. Och så har man kanske 2 särkullsbarn från föregående förhållande, då får de 25 000 var då. Så att man kan ju tycka det är konstigt att särkullsbarnen får det direkt. Men det är ju för att trygga att de ska få ut sin rättmätiga laglott då. För de andra bröstarvingarna kommer ändå få ut sin laglott så småningom. Man kan faktiskt som särkullbarn också avstå från sin laglott helt och hållet. Men man kan även avstå från att ta ut den i förtid och säga att okej, men vi vill vara på samma villkor som bröstarvingarna fullt ut och era gemensamma barn. Så att vi ärver när du har dött då. Så kan man göra också. Och det är ju de här olika arvsklasserna. Och den första avlidna makens efterarvingar kallas för sekundosuccessorer. Och de är delägare i den efterlevande makens dödsbo då. Och efterarvingar blir man ju om maken dör, makan tar över arvet. Och sen så när makan dör och det blir... Då är man en efterarvinge, för då har man ett arv, ett efterarv som har gått indirekt till en. Man är ju arvinge, man får det direkt. Men om man väntar på sitt arv genom med någon annan, så är man en efterarvinge. Var man med på det? Maken dör, pengarna går till makan, sen till barna. Då är barnen efterarvinge. Men om man dör och maken och makan dör direkt, och barnen, då är de arvingar. Så för det är ett efterarv då. Och vi har gått igenom bouppteckning. Det är då man tar upp vad det finns för tillgångar i dödsboet. Vilket är själva arvet då. Och då har vi pratat om särkullsbarn här. I sammanhanget. Och när man då får ut sitt arv som maka eller make från den andra. Så finns det vissa regler. Och det till förmån för efterlevande make gäller särskilt så kallad basbeloppsregel. Basbelopp är uträknat utifrån priser i samhället.
som innebär att den efterlevande maken efter bodelning och arvskifte alltid ska ha minst 4 basbelopp. Så att ifall du dör och det gemensamma, vi ser att någon har enskild egendom som är väldigt mycket och man har bara äger lite gemensamt. Och det lilla gemensamma man har uppgår inte då till 171 000. Då får man ta från den enskilda egendomen då, från den döde maken för att kompensera det här. För att den, som efterlevande maken har man alltid rätt att få det här beloppet av en bodelning. Eller inte bodelning, men av ett dödsbo. Man har alltid rätt att få det. Så man utgår från makens andel i bodelning, giftarättsgodset och den enskilda egendomen som maken kan ha. Om denna egendom inte uppgår till 4 basbelopp har maken rätt att få det som fattas ur en dödes kvarlåtenskap. Detta gäller även om den avlidne makens egendom var enskild egendom, även om det finns icke gemensamma bröstarvingar och även om den avlidna maken har gjort ett testament om hela kvarlåtenskapen. Så att, jag menar, även om maken har massor med särkullsbarn, eller de får ju ändå bara hälften, men så skulle det visa sig att det är lite pengar så kommer särkullsbarnen att få mindre, för att den efterlevande maken har alltid rätt till det här beloppet då, och det var 2009. Och den här är ju uppdaterad som 2013, den här informationsskriften, som borde gälla nu. Så ni ser, det kan vara ganska komplext det här med familjerätt och arv och sådana saker. Det finns väldigt mycket som styr det i Sverige. I andra länder är det lite, inte lösare, men man har mer frihet att göra testamenter än vad man har i Sverige. På gott och ont. Laglott, det heter det, det man får ut, det är en arvslott. Enligt arvsordningen då på första, andra, tredje arvsklassen. Det kallas för laglott. Laglotten är lika stor oavsett bröstarvingens ålder. Och barn gäller också andra bröstarvingar. Alltså i första hand barnbarnen som har 30 in i avlidne barns ställe. Så att med barn då i skriften, det gäller även de som kan vara bröstarvingar som barnbarn. Så det är den laglott man får. Man har alltid rätt i sin laglott som arv. Och man har alltid rätt att få ut den då, även fast föräldern genom testamentet har testamenterat det helt eller delvis att det ska gå till en annan. Alltså kvarlåtenskapen. Och då kan vi göra ett exempel. Anta till exempel att den som efterlever make och ett gemensamt barn har testamenterat hela sin kvarlåtenskap till en god vän. Barnet har rätt att kräva ut sin laglott. På samma sätt kan ett barn som inte är barn också till den efterlevande maken kräva ut sin laglott om föräldern har testamenterat kvarlåtenskapen till den efterlevande maken då. Rätten till laglott gäller inte framför efterlevande makes anspråk i den så kallade basbeloppsregeln. Det gick vi igenom alldeles nyss. Detsamma gäller efterlevande makes arvsrätt enligt arvsordningen. Gemensam vårdnad kan alltså inte kräva någon form av laglott vid den första förälderns död. Man kan inte kräva laglotten då. Och det här tycker jag är... Många av er har ju också funderat över varför är det så för? Jo, för att man antar ju att du får ju ditt arv så småningom. Och det kan ju vara så att man bor i ett gemensamt hus och det är mycket som måste betalas och man har ett stort gemensamt ägande. Då är det ju inte mer än rätt kanske att makan får alla tillgångar så länge då. Så när hon dör så får barna. Men särkullsbarn vill man trygga så inte de blir helt arvslösa. Om inte de får ut sin laglott på en gång, då riskerar de att bli arvslösa, alltså bortglömda. Så det är därför man har det här i huvudsak. Men det är ju lite orättvist faktiskt. Det finns många perspektiv. Det är inte, alltså juridik handlar inte om att någonting är rätt eller fel, utan nu är det här vad man har röstat fram och bestämt i Sverige då, över tid, att det ska vara så här. Och för att få ut sin laglott måste bröstarvingen begära justering av testamentet om det är testamentet man har gjort. Och det sker antingen med ett laglottsanspråk, anmäls för testamentstagaren eller genom en begäran via domstol då. Justeringen måste begäras inom 6 månader från det att bröstarvingen fick del av testamentet. Så att testamentet är ju bara giltigt i den mån det inte inkräktar på den arvslott, den rätt man har till arv. Förut före 1970, då var det olika arvsrätt efter mor och far. Men nu är det då lika arvsrätt efter båda. Så tidigare hade ett barn regel inte arvsrätt efter fadern och fadern inte hade varit gift med barnens mor. Så
Så faderns pengar då, det här är ett genusperspektiv det här. Han fick i princip testamentera och göra vad han vill med sina pengar. De hade ingen arvsrätt före 1970. Men däremot hade han det efter sin mor. Så modern fick liksom inte göra som de ville med sina egna pengar i testamentet. Men nu är det lika då. Det undantag fanns också från det här va. Och det här är ju väldigt viktigt nu för att beträffande barn vars föräldrar inte har varit gifta med varandra och som är födda före den 1 januari 1970 gäller särskilda bestämmelser då. Om arvsrätt inte skulle ha förelegat mellan fadern och barnet redan enligt äldre lag är det väl inte barnet och dess bröstarvingar fadern och hans släktingar utan vidare. Arvsrätt föreligger om anteckning barnet före dödsfallet har gjort sig personakt hos pastorsämbetet och registrerat sig i folkbokföringen. För fadern eller någon annan för vilket barnet härleder sin arvsrätt. Saknas sådana anteckning finns arvsrätt endast som barnet inom 3 månader för dödsfallet blir känt för annan dödsbodelägare, ledningsman eller den som sitter i boet. Skulle bouppteckningen förrättas senare utgår tidsfristen för tillfälle. Så det är ganska hårda krav på bevisningen då. Vilken typ av relation man hade då till fadern eller modern för dem vid 1970. Ja, det handlar om folkbokföringen här och det är viktigt att man, att det här datumet, det finns ju vissa undantagsregler men det är ju, faktum kvarstår att de som hade sitt testamente sedan innan 1970, då gäller den principen och nu gäller den här nya principen att man är vid likadant. Och det är viktigt att känna till det, den brytpunkten. Nu är inte ni påverkade av det men det kan vara äldre generationer som är det. Ja, och nu är det ju andra faderskapstester. Vi har ju DNA och sådana saker idag. Så det är lättare att göra faderskapstest idag än vad det var förut. Testamente, då kan man bestämma då vad som ska gå till vilka personer och hur mycket. Men man får inte göra barn arvslösa. Ett testamente ska vara skriftligt och bevittnas av 2 personer. Och det är särskilda formkrav också som ska finnas på ett testamente. Och man kan ha annan arvsordning än den som följer på grund av lag och kvar ett exempel testamente. Om exempelvis 2 makar har barn tillsammans och du vill att barnen ska få ut en del av sitt arv redan vid första makens död måste man skriva ett testamente. Så att man kan ha gemensamma bröstarvingar och istället för att göra dem till efterarvingar så kan man göra dem till arvingar på en gång. Genom att de får ut sin del då på en gång. Men då måste man skriva ett testamente annars går det automatiskt till den efterlevande maken eller makan. Men man kan inte inkräkta på barnets rätt till lagbrott. Det har vi upprepat flera gånger nu. Och är man sambo måste oftast bodelning göra sina storleken på kvarlåtenskapen kan bestämmas. Ett testamente kan bara avse en egendom som kommer på en avlidit slott i bodelningen. Och om det är viktigt att man uppfyller formella kraven. För gör man inte det på testamentet så kan det anses som ogiltigt då. Så man, det är ju lämpligt att man har jurister som upprättar testamentet. Faktiskt. Och det får ju inte vara någon jävsituation heller när man vittnar. Så att man säger att de här 2 vittnen har vittnat testamentet. Men de har ju inte liksom intresse av att testamentet ska vara på ett visst sätt. Så det går inte. För jäv är ju när man har, är partisk på något sätt. Ja. Jag behöver inte gå in på det här med internationell rätt. Familjerådgivning, det erbjuder kommun kostnadsfritt och man är skyldig från kommuns sida erbjuda familjerådgivning. Och syftet är ju för att man inte kan ha, alltså man har konfliktfyllda relationer. Det kan vara både i en parrelation men även utanför. Så att man inte kommer överens om vårdnadsfrågor, umgänge, underhåll, ja men allt det där. Och då får man då rådgivning från kommunens sida. Och det är såklart, det påverkas, det är helt sekretessbelagt och familjerådgivning. Så att det finns inget du kan kräva ut från offentlighetsprincipen och sånt. Det är sekretess för den typ av behandling egentligen. Psykosocial. Ja. Och det är antingen via kommunen eller någon som kommunen har upphandlat som ska sköta det här. Men det kan även bedrivas av kyrkliga organisationer. Faktiskt. Det är inte så mycket mer att säga om familjerådgivning annat än att de försöker att få familjer att fungera genom professionell hjälp.
Inte något annat än så. Man kan även ha så kallade samarbetssamtal. Det menar samtal där föräldrarna under sakkunnig ledning får hjälp att komma överens i frågan om vårdnad, boende och umgänge. Och det kan vara inom ramen för familjerådgivning men även utanför. Kommunen har skyldat att erbjuda ett sånt här samtal då. Och man vill ju ha det, vad heter det, innan det nödvändigtvis går till domstolsprocess. Det är bättre att man kommer överens i godo, att det funkar utanför domstolarna. Det är onödigt att man ska behöva gå till domstol och sånt man kan lösa själv. Så det är kommunens uppdrag att se till så att man försöker lösa innan domstolsfrågor. Annars så kan man ha domstolsprocess om allt ifrån det här med vårdnad, umgängesrätt, underhåll, boende och så vidare. Socialtjänsten. Man har ju socialtjänsten för att hjälpa till också då, ifall det är någonting som föräldrarna inte kan hantera. Och det faktiskt är det så att ifall man upptäcker att ett barn löper amok eller ett barn är helt utom kontroll eller mår dåligt i hemmet eller på andra sätt inte kan fungera, då finns det en lag som heter LVU, alltså lagen om vård av unga, där man kan tvångsomhänderta barn och ungdomar. Och då, vad heter det, hjälpa dem då med ungdomshem, familjehem och på andra sätt, alltså få vård och hjälp då. Så det går. Kommunen kan tvångsomhänderta ungdomar då som är väldigt misskötsamma. Men det ska mycket till. Ja, det ska mycket till. Det där räcker inte, till exempel. Ja. Och det är kommunen egentligen. Behöver inte gå in och mer än så. Ni vet om att det finns en sån lag. Ja, juridiskt hjälpt. Det är också svårt att prata om. Det är ansöka till advokatbyrå som är specialiserad på familjerätt. Vi har två sidor som vi kommer att jobba lite med nu framöver också, som heter Lawline och vad heter den andra? Jag kommer bara på den ena nu. Där man kan ställa juridiska frågor riktigt bra. Så det kan vi jobba med framöver. Jag menar, ibland kan det vara så att ni ställer fruktansvärt svåra frågor för att ni är så bright och på hugget, va? Och då kan det vara ibland svårt för mig att svara på dem. Då kan ni ställa dem till dem också. Så kan man parallellutreda dem, så att säga. Ja. Man kan få rättshjälp. Vid såna här vettare domstolsförhandlingar. Rättshjälp är att man får ekonomiskt stöd för att driva civila mål. Om vårdnad, boende, umgänge och sådana saker. Så, det var ju men mycket om familjerätt och arvsrätt. Och den här finns ju på Skolsoft också. Så vi kommer att jobba en hel del nu. Nu får ni jobba själva och även under eftermiddagen då med de här frågorna som jag har. Och sen när vi är klara i fas med både budgeten och det andra, då kommer vi att titta på framtiden för juridikkursen också.